Har du hört det? Idag ska jag tävla i att laga hamburgare mot tre av Sveriges bästa kockar. Jag är inte särskilt bra på att laga mat, så för att jämna ut det kommer kockarna få låta fram varsitt handikapp. Nej! Att laga mat utan att se, att laga mat utan händer, att laga mat utan köksprylar, att laga mat på tid eller laga mat full. Kan en amatör som jag laga en godare hamburgare än en proffskock som till exempel är extremt berusad? Det och mycket annat ska vi ta reda på idag. Och vår första utmanare, det är proffskocken Tarek Taylor. Kan en proffskock med en stor nackdel utmana en amatör i att laga hamburgare? Ja. Du kommer se till att vinna det här. Ja, ja, alltså jag ska absolut inte tramsa bort det. Jag kan inte gå in i en tävling och tänka att nej, men det är kul att delta. Det är inte min grej. Då kör vi. Ja, jag snurrar upp. Gör nu bra. Inget trams nu. Inget fusk. Nej, varför är du så arg? Okej, vet du vad? Du kan få om du ska vara så konspiratorisk. Nej, jag vänder mig om. Jag vänder mig om. Kör. Det är mycket som står på spel där bakom oss just nu. Ja, det är det. Jag tror att vi har ett resultat. Nej, sluta nu. Jag orkar inte. Alltså nej, jag ville inte det där. Det är av alla de där som var där så var det den jag inte ville ha. Du ska ju gå ut i en butik nu utan att se. Det sa du inget om. Ska jag handla också utan att se? Du ska handla den utan att se. Ska vi ner här? Ja, det är en rulltrappa här. Ja. Känns det okej eller? Nej, vänta lite. Där så. Nej, det är snett. Du står på inte. Oj, så. Nej, där. Man känner sig som en idiot. För man har ju, jag har åkt rulltrappor förr. Var är jag nu? Du är på Coop. Okej. Det där är en bra, ja. Där är en korg. Det här var världens svåraste... Reglerna här. Ja. Jag kan ju leda dig så att du inte krockar i saker. Ja. Men jag kan tyvärr inte berätta vad som är vad. Jag får inte hjälpa till. Men jag är på en grönsaksavdelning nu, eller hur? 100%. Ja. Ursäkta. Hallå. Jag kan hjälpa dig. Åh, vad snäll du är. Åh. Tack. Oj, vad var det? Känns det bra än så länge? Ja, men jag börjar vänja mig nu tycker jag. Det känns bättre och bättre. Ja. Ja, men då så. Tycker jag. Jag vill ju bara låsa. Låta dig. Det är din grej. Var är jag någonstans? Vad är detta? Coop. Ja, vart ska du nu? Jag ville så gärna ha lite ketchup. Kan jag få hjälp med den tror du? Hallå? Jag skulle behöva hitta lite ketchup, men jag vet inte var det finns någonstans. Är det någon som kan hjälpa mig med... Alltså, det är ingen här. Är det ingen där? Det är absolut ingen här. Hur mycket svårare skulle du säga att det är att handla utan att se? Alltså, det är fruktansvärt. Det sätter ju allting i perspektiv, alltså. Aj! Här är någon som fyller. Det där är tomatpuré. Här får du vara försiktig för det är det glas. Det där är glas, det är chilisås. Oj! Det här känns som en... Antingen är det tvättmedel eller så är det ketchup. Jag tar den. Du tar den? Det är helt otroligt att du just stod på andra sidan Konsum. Och nu du har du liksom hittat till en ketchup. Nu ska jag gå till kassan. Ja. Agda, oj! Förlåt! Vad har jag gjort? Du gick nästan och tallade på en främmande man. Nej, det var verkligen inte meningen. Jag ber om ursäkt. Förlåt. 1, 2, 3 så han skulle köpa hamburgargrejer sen bli arresterad för ofredande. Jag vände handen inåt så att inte någon tror att det är avsiktligt att jag försöker. Så att du omfamnar någon. Nej, men jag vågar inte göra på något annat sätt just nu. Det känns som att jag är... Om jag... Tarek, vi ska hitta. Förlåt. Sån där kan du ta med dig, tycker jag. Den? Den kan du unna dig. Åh, kexchoklad. Var det? Det var precis vad det var. Var det? Du kan inte laga mat där. Då syns du inte. Är jag fel ställe? Ja, vi ska få gå lite hit. Okej. Okay. Där är hamburgarbröden. Vad händer då? Vad fan är min... Vad är min... Det här är mina jalapenos. De ställer jag också där någonstans. Okej, okay, jag ska börja göra majonnäs i alla fall. Perfekt! Så tar vi olja nu. Vad var det? Säg inte vad salt.
När man tappar salt så är det otur. Nej, då kan jag säga att du har mycket otur. Nej. Åh, nej, det var det värsta som kunde hända. Vadå, är du så skrockfull? Ja, gud. Och nu måste jag ha en liten ritual här. Vad ska du göra för ritual? Nej, vad jobbigt det här blev. Jag först kastar man saltet över axeln. Och sen så ska man borsta av axeln. En, två, tre, en, två, tre. Det här är skitjobbigt, för jag har samma grej när jag ser en svart katt springa över vägen. Ja, det är så. Även när jag kör bil. Ibland har jag bara tvärstannat och så får trafiken vänta tills jag är färdig med mitt viftande i bilen. Så sen... Vad ska du? Jag ska ställa den. Kommer det bli vackert att titta på de här burgarna? Vad? Då får du ta av dig ögonbindeln. Äntligen! Men det kan hjälpa dig. Ja. Men innan vi provsmakar Tareks hamburgare måste vi veta vad kockarna tävlar mot. Nämligen en amatörhamburgare som tillagas av mig. Jag lagar ju nästan aldrig mat, men jag har ändå lärt mig lite under alla de här inspelningarna. Så jag tror och hoppas att min hamburgare kommer bli precis genomsnittlig. Jag har verkligen ingen plan på vad jag ska göra, så jag kommer gå lite på känsla. Okej, då är det dags att börja laga. Ja, här har vi den. Min egen amatörhamburgare. Jag måste säga att den ser ganska snygg ut. Alltså den ser väl ändå ganska god ut. Ja, jag tar en tugga av den här racka rabbäsaren. Alltså, lite tråkig stekyta, inte så mycket svung. Jag skulle säga att det kanske är en 6 av 10 på en hamburgarskala. Nu är ju frågan om proffskockar kan slå den här hamburgaren med sina handikapp. Så vi går tillbaka till Tareq. Så här ser hamburgaren ut. Jag tycker det ser ut som en schysst hemmaburgare. Det känns ändå som att det är lite under en seende Tareq Taylor. Nej. Det var ju jättegott. Du ser förvånad ut. Ja, lite. Den där jalapeño. Mm. Den gjorde verkligen susen här. Mm. Vad hände? Alltid när jag äter chili så får jag hicka. Det känns väldigt typiskt det. Det känns så typiskt det att få hicka. Ja, men jag vet inte. Det bara... Du klär i det. Tack. Upsom. Jag skulle valt ett annat bröd kanske. Mm. Det faller isär lite grann. Mm. Känner du också hur brödet liksom sätter sig under tänderna? Det smular sig och sen så bara och sen så, sitter det fast. Mm. Vart har du dina? Mellan tänderna och bakom tänderna. Mycket bakom. Mm. Jag har en hel hög med hamburgerbröd här bakom. Mm. Det smakar ingenting heller. Nej, det smakar ingenting. Bara torrhet. Mm. Ja, det är ju, på något sätt sitter vi ändå här med känslan av ett antiklimax. Nej, tycker du det? Lite. Men det där jävla brödet. Ja, men det är bara brödet. Vad sitter du med? Ja, det där brödet, det blir Tareqs fall. Och hans hamburgare placerar sig därför under min egen. Vi kan alltså konstatera att synen blev ett lite för stort handikapp för en proffskock. Vi tackar underbara Tareq för hans insats. Och nu har vi 2 tävlande kvar. Proffskocken Mattias Larsson som skulle visa sig dra en riktig nitlott. Nej! Men först ska vi träffa hamburgarexperten Sofia Henriksson. Oj, du ser redan nervös. Jag har inte ens börjat. Jag vet. Sofia, du vann Mästerkocken 2020. Ja. Och är liksom lite av en expert på hamburgare. Lagat mycket hamburgare. Ja. Idag ska du få tävla mot mig, min amatörhamburgare. Men du ska få laga hamburgare med ett handikapp.
Yes. Kommer du kunna slå mig? Alltså jag är livrädd för synen. Men och om du får någonting annat än synen så kommer du slå mig. Ja. Ja, men det är då tydliga besked från Sofia Henriksson. Hon kommer vinna det här. Då är det väl bara snurra. Ja. Är du redo? Jag är redo. Tid! Tid! Åh, herregud. Reglerna nu är väldigt enkla. Du ska handla ingredienserna, du ska springa till köket och laga hamburgaren. Och tiden du får är 25 minuter. Åh, herregud. Och den tiden börjar nu! Ah! Vet du ens vart? Nej, jag vet inte vart jag ska hålla sig. Det är jättelångt bort. Här, 290 meter. Och där är köket. Ja, men då springer vi. Gud, jag kan inte följa Google Maps. Det här kommer bli mitt fall. Har du en väska där borta? Nej, väska! Du kan inte glömma din väska det första du gör. Okej, okay. Jag har väskan. Oh, okej, okay. Men jag ser rikat. Jag ser skylten. Nej, men alltså, det här är som träningspass. Annars då? Jo då. Går bilen bra där hemma? Bilen går bra. Eller? Välkommen. Okej. Okej, ta en korg. Nu jäklar. Nej, vad ska jag ha? Gud, jag får sån panik. Varför kan jag inte bestämma mig? Jag vill ha kött. Kött först måste jag ha. Här har vi. Kött måste du ha. Här, högrisfärs. Det blir bra. Vi vill ha smör måste vi steka. Vi kan inte laga mat utan smör. Nej, du hinner inte. Nej, det här går inte. Sofia, vart ska du? Ja, nej. Du, vart är ketchup och sena? Vad säger du? Här. Här är ketchup. Jag måste ha ketchup. Ketchup måste man ha på en. Ketchup. Dijonsena. Nu är det 15 minuter kvar. Nu måste du till kassan. Var ska du? Nej, det kommer inte bli gott. Jag ångrar mig. Vadå? Nej, men kolla. Och streckkoden åt rätt håll. Tusen tack. Okej, Sofia. Jag slänger det här. Klockan tickar. Ja. Det är nu prick 14 minuter kvar. Okej. Tills den här hamburgaren får så för klart. Är den kvar? Sofia. Förlåt, förlåt, förlåt. Åh, oh, gud, nej. Jag orkar inte springa mer. Nej, men. Nej, vad fan, är ju rätt. Helvete. Nej. Har vi tryckt? Oj. Tack för det. Tack. Här är studioköket. Okej, hur lång tid har jag på mig i köket? 7,5 minut kvar. Plattan power. Nu jäklar. Oj. Nu häller vi här. Nu är alla plattningar. Du bara så skrattar oss. Ja, men jag får inte hjälpa till. Den öppnad. Man brukar säga att bra kockar vill ha ordning i köket. Det har du gett upp lite. Bra kockar har tid på sig. Oj, vad varmt det blev. Ja, men värme vill vi ha. Nu är det 5 minuter och 30 sekunder. Oh shit, what the fuck? Okej, den här spisen var varm. Klockan tickar. Du får kan nog jag använda den? Kan den sprängas? Nej, men jag kan använda den tror jag. Nej. Läskigt med ett ljudjärn som spricker. Ja, men det här löser vi. Okay. Det är 4,5 kvar. Åh, satan. Det var liksom bara satt igång. Och vi ska blanda lite tryffelmajo. Tryffelmajo? Jajamän. Jag blir rädd för dig. Det kommer inte gå. Nej, men jag måste ta det lugnt. De är inte klara än, Sofia. Du måste ta det lugnt. Du ska också hacka en lök. Jag ska hacka en lök och jag ska steka bröden. 1,30 kvar. Nu ska du hacka lök här. Det här är ju farligt. Hacka. Försiktigt här i luften. 1,10 kvar. 1,10 kvar. Jag skakar. Nej, men jag skakar så mycket. Det är helt. Jag vill liksom inte förstöra de här fina knivarna. Vad gör jag för någonting? 45 sekunder kvar. Ja, vi serverar vackert här på spishällen hos mig. På med den. Jag har glömt majon, men den lägger vi på. Det var planen hela tiden. 20 sekunder kvar. Satan. Och så ska vi ha lite lök, lite rålök. 15. Det är inte ens gott ut, men 14, det 13, har vi inte tid med. 3, 2, 1. Och där. Oh, jag är så stressad. Och det ryker så mycket. Stäng av plattan. Vad har vi varit med om? Alltså det här var helt sjukt. Nu kollar vi pulsen. Vad är din puls på? 153. Visa för kameran. Nej, men. 153. Det är så hög puls just nu. Klarade det?
Nej, men alltså, jag är så svettig. Nu, det har jag inte berättat, men vi måste också äta den på tid. Jag skojar. Du får precis hur mycket tid du vill. Mm. Tryffelmajon. Mm. Och den var liksom salt. Ja. Fet. Nej, men salt och fet. Det här är en bakisburgare. Är det inte mycket fräschör du har lagt Nej. På? Nej, om man kommer in till den här tre skivorna av löken som är rå, då kommer du få lite krisp. Mm. Oh. Vi lyfter alla andra smaker. Mm. Åh, jävlar. Gud vad gott det blev med löken. Alltså, den behövs verkligen. Min burgare blev typ 6,5 av 10. Ja. Jag skulle säga att den här är... Att den är nog ändå strax över. Varför blir jag så glad? Men det är en sån press. Jag har varit med om så mycket under de 25 minuterna. Ja. Så jag har gått igenom liksom en livstid av stress. Allting hände som... Tänk att du bara ser någon annan göra det. Vi har en utomkroppslig upplevelse. Vad är det du varit med om, Sofia? Jag minns liksom inte att det har hänt. Men var du död? Alltså att du såg dig själv utifrån. Ja, Sofias hamburgare placerar sig strax över min, och vi kan konstatera att en proffskock under extrem tidspress fortfarande är bättre än en amatör. Och nu är det dags för sista utmanaren, nämligen proffset Mattias Larsson, som till och med har skrivit böcker om hamburgare. Jag brukar aldrig vara nervös, men jag är fan nervös. Du är nervös för riktigt? Ja, jag är nervös. Av alla de här nackdelarna, vilken är du mest sugen på att få idag? Ja, men det är på tid. Jag kan vara snabb om det krävs. Och vilken är du minst sugen på? Jag bara, vad är det här för någonting? Ja, det är ju fyllealternativet. Ja, men alltså, det gör jag inte. Men vadå, ska vi bara åka hem då? Snurra. Eller jag vill inte titta. Snurra. Jag tittar för. Ja! Har vi ett resultat? Är den här? Kolla. Nej! Nej! Den här är ju, du har ju fejkat den här. Nej. Frågan är nu hur stor nackdel den här fyllan kommer bli. Jag är fortfarande självsäker och tror att jag kommer greja det riktigt bra. Du vet inte heller hur mycket jag kommer supa ner dig. Ja! Men ska vi bara gå och dröja dig i alkohol? Nej, vi måste ju börja liksom. Det tar ju tid innan det slår in. Vi får hitta någon bar. Ja. Reglerna här för Mattias är enkla. Han måste under hela handlingen och hela matlagningen ha minst en promille i blodet. Men alltså, nej. Men alltså. Och där är första shotten nere. Ja, jag vill bara förtydliga, så här beter jag mig inte i normala fall. Nej. Och jag uppmanar alla att gör aldrig något liknande. Nej, det är faktiskt. Mm. Oj, oj, oj. Mm. Alltså jävlar vad fort det kan gå. Och hur är skillnaden så här om... Vad sa du? Tänkte du säga? Jag orkar inte. Nu har vi då helt förlorat Mattias Larsson. Det gick ganska fort. Du klipper bort den här skämt. Va? Kan han ta bort kameran? Jag vill ju prestera. Jag måste prestera. Jag ska åka och handla. Amen. Det där är ju en besvikelse. 0,89. Vi tar ett glas vin och sen handlar jag. Kan inte du ta ett glas? Fan, det ser ju deppigt ut när du står här vid skärken på ICA och drar ett promillemätare. Tid på sig. 1,23.
får jag äntligen handla. Nu får du handla. Nu börjar tävlingen, Mattias. Det här är orättvist. Nej. Men jag kommer fortfarande vinna. Jag kommer fortfarande vinna. Vad ska du göra för hamburgare till mig då? Jag tror ju på kvalitet framför kvantitet. Nu ser jag massa kantareller. Ska du ha kantareller nu för att du såg kantareller? Ja. Det börjar bli så tydligt nu varför det här är en stor nackdel när han plötsligt spontant vill göra en kantarellburgare. Jag vill ha, typ ha 200 gram flank. Sen tar vi lite av den här wagyun. Det här kommer bli jättegott. Köttet är viktigast i en hamburgare. Mm. Ja, det är mycket självklarheter som kommer ur din mun. Ja, och ändå framstår du som ganska oseriös som verkar så här, totalt ointresserad. Tycker du jag lyssnade och en dålig lyssnare? Ja. Du borde bli mer exalterad. Vad behöver du nu, Mattias? Jag vet inte. Du vet inte? Nej, jag vet inte. Vi kollar bacon. Bra bacon. Något mer? Nej. Den här. Ost. Vi har ost hemma. Okej. Okay. Nej, jag vill ha... Jag vill ha bra ost. Va? Vad är det? Jag ska ha prost. Och jag orkar inte. Vänta, jag måste gå här en natt. Jag ska gå på toa. Här är några gruyère, 14 månader. Biljatsa vad det är. Va? Ja, ni, kör på gruyère. Då går vi. Hit. Mattias, kassan är här. Kom. Jag ska ha krispig sallad. Jag ska ha gott, rökigt, saltigt bacon. Mm. Allt är viktigt. Ja. Den krispiga salladen. Det saltiga rökbaconet. Du är så oseriös. Ja, den av oss ja. Som är oseriös. Jag ska pickla lite lök. Nu vill jag på riktigt be att du är, om att du är försiktig. Tror du det? Nej, men min plan, det är inte att ha någon plan. Det är den bästa planen som finns. Men så här, jag drivs ju inte av alkohol utan av goda smaken. Vi har inte vispat majonnäs. Nej. Har du hört det? Man får aldrig överge sin professionalism. Jag tänker inte överge den. Jag har tappat den. Här är viktig. Uh-huh. Eller vänta. Nej, den var inte så viktig. Men det är ju det här som är. Även om man tycker att man är som man är så är det ju så här... Vad? Vad pratar du? Kolla, skitsamma. När man lagar mat, att ha ett glas vin... Oj. Helt okej. Att ha 7-8 glas vin. Inte okej. Vad har du gjort av min whisky? Vad ska du göra? Nej, men... Nej, men... Vad är det med dig? Nej, men sluta, Mattias! Mattias! Jag har ju fortfarande inte gjort majonnäsen. Vad säger du? Jag har inte gjort majonnäsen. Jo, du har gjort majonnäsen. Jag tror på riktigt att det kommer bli bästa hamburgaren du ätit någonsin hela ditt liv. Och sen... Oj. Jag är jätteimponerad, Mattias. Tack. Nu går vi till bord. Tack. Ja, det gör vi. Ska vi äta? Verkligen. Det här är en fruktansvärt god hamburgare du har gjort. Mm. Jag lagade hamburgare i över 30 års tid. Mm. Så hade jag inte lyckats så borde jag skjuta mig själv. Nej.
Nej, inte riktigt. För mig som fylleätare är det ju... Mm. Men jag tänker på dig. Tänker du på mig? Vadå? Vad du tycker. Alltså, Mattias. Ja. Du har gjort ett sagolikt bra jobb. Alltså jag, från botten av mitt hjärta, jag är imponerad av vad du lyckades göra för hamburgare på en promille. Tack. Tack. Ja, Mattias hamburgare blev faktiskt allra godast och vi kan konstatera att 8 enheter i kroppen tycks vara ett mindre handikapp än tidspress eller förlorad syn. Varsågod för den informationen, säger vi till vetenskapen. På morgonen efter ringde jag upp Mattias för att gratulera honom till segern. Hallå Mattias. Men sluta. Hur mår du? Vad händer tänkte jag säga. Vad har hänt? Jag kan säga, Mattias, det här är liksom det sista tittarna kommer se av dig, för det, din karriär är över nu. Hej då karriären, hej då Mauri. Hej då. Men Mattias, jag har en glad nyhet mitt i all detta, och det är att du vann! Ja! Aj. Kan ni ge en tumme upp för det här avsnittet och prenumerera på den här kanalen? Och ge mig all styrka ni kan, för det behöver jag just nu.